Hej, välkomna till den här videon. Jag ska intervjua Fabia som har kommit till Sverige från Brasilien och arbetar som lågstadielärare. Berätta, var i Brasilien bodde du? Ja, jag har kommit från São Paulo. Jag bodde där hela min barndom och ungdom. Mm. Hur såg ditt liv ut där när du bodde där? Ja, då var jag väldigt ung. Så jag har ju gått i skolan och sen har jag gått på universitet. Och så jobbade jag lite grann. Jag gick på universitet på kvällarna och jobbade på dagarna. Vad jobbade du med? Jag har jobbat med lite olika, men väldigt mycket events. Alltså organisera olika konferenser och sådana saker. Och jag har utbildat mig till PR och marketing, alltså social kommunikation. Okay. Så då jobbade jag med det en del. Okay. Yeah. Så vad visste du om Sverige innan du flyttade hit? Ja, lite grann. Min syster hade varit i Sverige när hon var kanske 15, 16 någonting på något sånt här program. Så jag visste lite via henne, men inte jättemycket. Men jag blandade i alla fall inte Sverige och Schweiz som man gör i Brasilien. Det var bra. Så vi visste bara lite. Ja, men sen de sista åren, men det kommer ju fråga det kanske sen. Varför bestämde du dig? Precis. Att flytta till Sverige? Ja, jag har blivit ihop med en svensk. Inom det här konferensvärlden som jag har liksom jobbat i så har vi skapat en massa internationella konferenser. Och i en av dem så kom ju min man dit och ett helt gäng härifrån, gärna från Sverige. Okay. Som höll på med keramik och eld och crafts. De kom från Sverige. Och då träffade jag min man och så blev vi ihop. Och detta var 2006, så 20 år sedan. 20 år sedan, ja, okay. Precis. Tog det lång tid för dig eller flyttade du direkt liksom? Nej. Först så flyttade min man till Brasilien för jag ville läsa färdig universitet. Så då jobbade han där 1 år och sedan så kom jag till Sverige när jag var klar med universitetet. Och då jobbade jag här i Sverige. Eller då flyttade jag. Det blev konstigt. Hur kändes det för dig första tiden i Sverige? Första tiden i Sverige, det kändes häftigt, spännande. Jag hade ett jobb direkt. Jag jobbade direkt på ett sånt där boende, LSS-boende. Så att jag hade ju min man som stöd. Eller vi var inte gifta då, vi var tillsammans bara. Men det var ett stöd, han hade vänner, han hade liksom en familj. Så jag hade en nätverk redan omkring liksom. Och det var inte så svårt att skaffa egna vänner och sådär. Där jag jobbade. Okay. Så det var väldigt roligt. Väldigt roligt första år. Okay. Så vad var det svåraste under den här första tiden? Ja, det svåraste var ändå... Det är så här att egentligen har jag ju haft med det här Waldorf-grejen att göra från början. För jag har gått Waldorfskolan i Brasilien. Och på något sätt, det här med Waldorf, vi kommer in i det sen. Men det här med Waldorf gör att man har en nätverk i hela världen. Det finns ju Waldorfskolor överallt. Så jag har rest omkring och jobbat mycket med Waldorfpedagogiken i världen. Och då när jag kom till Sverige och började jobba var det också på ett antroposofisk eller Waldorfskola. Och där kände man sig ganska välkommen och kände igen sig. Även om det är en helt annan kultur, en helt annat land. Så känner man igen sig i de här mönstren av Waldorf. Så då var det välkomnande. Men det som var väldigt konstigt var ju vädret. Framförallt. Och många saker. Alltså skogen, att den här friheten att få vara i naturen har varit väldigt spännande i Sverige på ett positivt sätt. Men jag minns att första gångerna liksom min man bara, men
ska vi gå till skogen och bara, du galen, ska vi ha ett guide eller liksom det går inte, vi kan inte bara gå till skogen så här, det är farligt, det är spindlar och liksom så här, du hittar inte alltså. Så att det var tacksamt med naturen. Bra. Så vad saknade du mest från Brasilien? Jo, men det är väl såklart familjen. Jag har hela min familj i Brasilien. De har ju kommit många gånger till Sverige. Och jag har åkt många gånger till Brasilien. Så det är det som man saknar mest. Vännerna. Men man gör nya vänner. Ja. Så. Men familjen har varit det som man saknat mest. Och sen har jag saknat jättemycket kokosvatten. Kokosvatten. Men nu säljer de ganska... Alltså ja, men det är inte kokos. Alltså dricker direkt färsk kokosvatten har varit. Men jag köper. Men det är inte samma som... Inte samma. Nej, det är inte samma. Så det, alltså lite smaker. Man saknar ju liksom känslan av landet. Liksom, det är svårt att beskriva. Men de som kommer från andra land förstår. Liksom, den här kulturen, känslan, hur man är. Och hur andra är mot dig också. Och sådär. Okay. Det kan man sakna tycker jag. När kände du första gången Sverige är mitt hem? Oj, okej. Det måste jag tänka lite på. Nej, jag vet inte. Nej, någon gång. Någon gång där. Du minns inte. Nej, men det kanske är ju det. Att det här känslan att man ändå har varit i de här Waldorf. Jag har ju bott i Tyskland också innan. Också i sådana Waldorf-organisationer där jag jobbade. Så att den känslan av välkomnande har varit lite naturligt på något sätt. Så jag tror inte jag har tänkt så mycket på det. Nej. Att det här är mitt hem. Nej. Jag vet inte, det bara blev så. Ja. När började du lära dig svenska? Jo, kanske 2 år innan jag kom till Sverige redan. Eftersom jag var redan tillsammans med Martin då och visste att jag skulle flytta hit. Vi hade inte bestämt att vi skulle bo i Sverige dock. Vi hade sagt att han bor 1 år i Brasilien, sen bor jag 1 år i Sverige och sen kan vi se vad vi tycker. Okay. Men när vi, i och för sig kanske det då jag trodde det var mitt hem. För det var när vi hade bott 1 år här så kände jag att nej, här ska vi bo. Sverige. Pratar du också hemma med honom? Pratar ni svenska? Eller började ni prata svenska direkt med varandra? Nej. Eller hur gick det? Så pratar ni svenska nu hemma? Nej, jo. Vi pratar svenska. I början av allt så pratade vi engelska med varandra. Sedan, eftersom han bodde i São Paulo så kunde han prata portugisiska. Också han har lärt sig. Och sedan så pratade vi svenska. När jag blev flytande. Men det var mest men det var engelska blandat portugisiska. Tills jag blev flytande på svenska. Men efter kanske 1 halvår i Sverige. Då kunde jag prata svenska. Så då är det hemmaspråk, inte portugisiska? Nej, det är det inte. Nej. Vi pratar svenska. Men hur svårt tyckte du var svenska när du började studera? Jo, när jag studerade i Brasilien, eftersom jag pluggade 2 år där, då pluggade jag med massa folk som jobbade på Scania, på handelskamera, alltså svenska handelskamera. För att det var det enda plats som fanns svenska undervisning i São Paulo. Och de andra skulle jobba här. Och då var det svårt tyckte jag. Men när man flyttade till Sverige då jobbade jag direkt med barn. Och så hade jag underbara elever som hade autism. Och det var de som har lärt mig att prata så bra. För att de tålde inte att jag pratade fel. Så då gick det fort. Det var ganska svårt i början eftersom de rättade mig och kunde sätta sig på tvären om jag sa saker fel. Så jag var tvungen att leta reda på hur säger man rätt. Och då fanns det inte heller, AI eller något som jag kunde fråga. Utan jag fick ju ringa mina kollegor och fråga hur säger man, varför följer den inte mig? Och då lärde jag mig jättefort. Bästa lärarna. Det var intressant. Ja, det var väldigt bra.
Okay. Var det någonting som du tyckte var särskilt svårt med svenska? Jo, det och den. En och ett. En och ett, ja. Okay, ja. Det kan jag fortfarande ibland ha fel. Att inte hitta vad är ett. Det finns inte riktigt en logik. Liksom. Och det är ganska svårt. Okay. Fortfarande att man säger fel. Liksom, att inte lägga den där t på tråkigt. Just det. Sånt där. Var du rädd att prata svenska i början? Eller hur var det för dig? Nej, jag var inte rädd. Jag är ju ganska språkligt av mig. Jag brukar härma folk och säga efter väldigt mycket. Så om jag umgås med dig i 2 veckor så kommer jag börja prata som dig. Yes. Så jag har lätt för det. Däremot så har det varit en nackdel. Och det är att jag har haft svårt att prata portugisiska med mina barn. Så de har inte lärt sig portugisiska så jättebra. För jag har svårt att leva i 2 språk. Ja. Verkligen. Okay. Jättesvårt. Så att, kan de någonting? Pratar du ibland? Eller? Jo, min dotter kan portugisiska. Men min son har inte lärt sig ordentligt. Så han kan lite grann, men inte så bra. Han har också haft en sjukdom som gjorde att han inte kunde... Alltså vi pausade och så blev det. Men, så det är kanske den stora nackdelen att jag har lärt mig så bra portugisiska. Som jag faktiskt tycker är lite jobbigt själv. Att jag inte pratar med dem. Nej, okej, jag förstår. Har du några tips till människor som kommer till Sverige och vill lära sig svenska? Vad tycker du de ska tänka på? Ja, men jag tror att det är våga bara härma och säga efter folk. Alltså jag har ju hittat på väldigt många ord i början. Alltså bara våga försöka. Och så ser man om det går hem. Alltså nu minns jag inte, men precis häromdagen så var jag med en kompis från Portugal. Och vi försökte översätta bara rakt ifrån portugisiska eller engelska. Och se om folk förstår. Så ibland funkar det ju. Och alltså att man bara vågar prata fel och så, för det är det bästa sättet att liksom, tycker jag, att lära sig. Bara kör på. Hur blev du Waldorflärare? Ja, precis. Jag har ju som sagt gått själv i Waldorfskolan, så jag har ju en bakgrund i det här rörelse i Waldorf. Så efter jag har gått Waldorfskolan så har jag mestadels bara jobbat med Waldorf. Eller med sådana liksom organisationer. Så jag har jobbat, tog min kurs med marketing, men sen har jag ändå jobbat i sådana konferenser. Var ju gamla Waldorf-elever som jag var med på, som jag har gjort. Och sen har jag ju haft internationella biståndsprojekt. Har jag varit projektledare på Sofia i många år här i Sverige. Och då var det också små Waldorfskolor och Waldorfprojekt i världen, i Kenya och så. Och när de pengarna tog slut så, för projekt, alltså SIDA-projekt, så frågade jag här i skolan. Alltså för jag är mamma här på Mariaskolan. Så jag frågade om det var möjligt att börja jobba. Och då fick jag en F-klass först. Och sen bara blev jag lärare. Alltså jag hade F-klass, jag hade tänkt att bara ha F-klass, men jag blev kvar med klassen i 4 år. 3 år till. Fick du utbilda dig här, alltså i Sverige, efter du flyttade alltså till Waldorflärare? Nej, alltså nu gör jag det. Jag har först jobbat 4 år med den här klassen. Jag hade mentorer och sånt här i skolan som hjälpte mig att liksom styra upp det pedagogiska och så. Men jag hade ingen utbildning. Så jag följde med klassen ända till årskurs 3. Och det gick bra. Förvånansvärt bra. Men nu utbildar jag mig i Waldorflärarhögskolan. Så VLH heter det. Så då blir du just lågstadie Waldorflärare? Nej, Waldorflärare är 1-8. 1-8, okej. Så jag pluggar för det. Men det tar tid eftersom jag har en klass samtidigt. Så att det är en lång utbildning. Du kan kanske berätta, hur fungerar just Waldorfpedagogiken? Ja, precis. Det är alltid lite svårt med den frågan. Men Waldorf är en liten annorlunda pedagogik som är förankrat i en filosof som heter Rudolf Steiner, som har startat det här för länge sedan.
i Tyskland. Och det är en pedagogik som har i grunden att få hela människan att växa. Så en hel människosyn. Ja. Så att vi jobbar med dels det praktiska, alltså våran vilja, våra känslor som människor och det kunskap, alltså förmåga att diskutera och reflektera och sånt. Så inte bara tankarna men också känslor och det praktiska. Och det gör vi till exempel genom mycket konstnärligt inriktning och mycket sagor och berättande och sådär. Okay. Så vad gör du varje dag med elever? Så vad har ni för rutiner kanske? Ja. Vad är det ni gör? Det här du undervisar i årskurs 1. Ja, just nu så har jag årskurs 1. Men en klassisk Waldorflärare följer då sin klass ända till årskurs 8. Den klassiska. Okay. Men här i skolan så brukar vi följa till årskurs 6 eller något sånt. Och då så varierar det väldigt mycket vad jag gör det här året och kanske om 4 år. För då har jag en helt annan klass. Men själva grunden är att man följer sin klass. Och just nu så är det ju så att det är det alltid. Att jag brukar säga att när man går in i skolhuset då är det som att man kastar en massa jongleringsbollar upp i luften. Och så ska man hålla dem i luften hela tiden. Så det kräver en extremt närvaro att bara ha koll på alla barnen och alla deras behov samtidigt som organisera alla lektioner och sånt. Så att, men i en vanlig dag så börjar jag faktiskt med min kaffekopp där ute med barnen. Och sen är vi inne och då har vi ju i Waldorf har man då periodundervisning. Så 2 lektioner som man har olika tema. Så det är oftast mycket matematik och mycket svenska. Men kanske också historia och annat. Just nu har vi historieperiod då vi läser Elsa Beskow och pratar om skolan förr i tiden och sådär. Och då så, efter period då 2 lektioner så går vi vidare till ämneslektioner. Och jag har ungefär typ alla ämnen, eller nästan. Jag har musik, vi sjunger varje morgon. Och sen de enda ämnen jag inte har det är gymnastik, syslöjd och eurytmi. Ja. Som är en annorlunda ämne. Så att, jag undervisar i alla. Men sen när barnen har gått hem. Då börjar jag jobba med att planera nästa dag. Eller liksom närmast dag. Så då är det ta fram material, städa, plocka. Tänka ut en pedagogisk upplägg vad de behöver. Och så, så är det utveckling, samtal och Precis. mycket jobb. Mycket jobb, jag förstår det. Men skiljer skolan i Sverige från skolor i Brasilien? Vad tycker du? Det gör de. Nu är det ju så att jag har gått i samma slags skolan. Så att min skola finns väldigt mycket likheter på min egen skolgång. Men annars så skiljer de sig ganska mycket. På vilket sätt? Ja, eftersom jag har inte riktigt gått på en sån vanlig skola så är det lite svårt liksom, att svara på den, tror jag. Eftersom jag har gått Waldorf. Liksom. Men hur är det med disciplin? Det är många som säger att det är lite så där med disciplin i svenska skolor. Om man jämför med andra länder. Ja, att det är mycket friare här och man får göra hur man vill. Och många som inte lyssnar på lärare. Men i andra länder kan det vara väldigt strikt och man får bara göra vad läraren säger. Ja, just det. Men det tror jag inte det är så i Brasilien. Jag tror att det är, de kämpar med samma problem som det är här i Sverige. Och problemen är ju att barnen har lite för mycket intryck, tror jag. Och det är ju även i Waldorfskolan här. Telefoner, även om man, telefoner och vad de ser hemma och liksom vad de gör jättemycket. De har inte lika mycket lugn liksom, generellt. Men jag tror att det kräver både kärlek men också en väldigt sträng men kärleksfull person för att liksom kunna styra en sån klass, en båt med klassen. Vad skulle du ge för råd till människor som vill bli lärare? Kanske en Waldorflärare, men lärare överhuvudtaget. Vad skulle du ge för råd?
Ja, det är nog bra att plugga. Först kanske, inte som jag har gjort för att man kan alla ämnen och sånt. Men sen tänkte jag att när jag blev lärare och då inte hade pluggat så tänkte jag, oj gud, jag måste kunna så mycket, jag ska bli lärare. Men det är halva jobbet är att hålla ordning och det här som jag har sagt, att det var kärleksfull och ordningsam och följa barnens utveckling. Ja. Men jag tror att vill man bli lärare så måste man tycka om och intressera sig väldigt mycket för barn. Eller i den ålder man ska väl jobba. Och deras utveckling var öppet för det som lever i klassrummet också. För att följa lite grann barnens flow liksom. Så att du inte bara planerar allt som man... Alltså sällan blir en dag som man har planerat. Kan jag säga. Fast man sitter och planerar hela eftermiddagar. För att det händer saker och kanske någon hittar en liten snigel som blev så himla viktigt. Och då kanske är det läget att prata om sniglar, passa på. Eller, så att man måste ändå försöka följa det här intresseflow från barnen. För att verkligen kunna nå dem i... Finns det några nackdelar med läraryrket? Det är väldigt intensivt. När man jobbar är det ju, det som jag sa, det är som att kasta bollar så är det liksom svårt att vila, tycker jag. Så det tycker jag är lite nackdel. Och sen är det ju otroligt mycket krav på lärare idag i Sverige särskilt. Man ska liksom, man ska både undervisa barnen i hur de ska vara i etik, moral, sexuell kunskap. Vi ska ge dem allt liksom. Förutom att de ska också lära sig att läsa och skriva. Så det är en ganska tungt väska att bära om man inte kan liksom sortera det och ta det lite med lugn. Liksom. Det är en nackdel att man kan bli väldigt stressad. Det finns alltid möjlighet till förbättring och det är bara så mycket man ska få med. Samtidigt så har de där barnen sin utveckling sådär. Hinner du vila hemma eller? Ja, i perioder kan jag vila. I andra perioder blir det väldigt intensivt. Särskilt när jag pluggar samtidigt så blir det så här att man behöver sitta och skriva uppgifter och sånt för plugg också. Samtidigt så får jag väldigt mycket därifrån. Men lärare har väldigt mycket lov. Och det har inte andra yrken. Nej, det har de inte. Vi har väldigt mycket lov. Vi har ju, nu kommer det snart sommarlov och då får vi ungefär 7 veckors lov bara då. Sen har vi andra lov. Så då får man möjlighet till ordentligt återhämtning. Så det är tacksamt att man får dem återhämtningar i alla fall. Hur ofta åker du till Brasilien nu? Eller blir det ofta? Eller? Det har varit oftare än vad det är nu. Det är kanske en gång, nu var det 2 år sedan, men annars har jag försökt en gång per år i början. Sen det blir ju massa saker som kommer emellan. Att man har barn och då är det svårt att åka. Det har varit pandemi, då är det svårt att åka. Nu är priserna skyhöga för bensin och sånt. Så biljetterna är jättedyra. De är dyraste än någonsin. Så det är svårt att åka. Liksom. Men nästa år tänker jag åka. Men dina barn, känner de att de är mer svenska än att de är från... Eller hur är det? Hur är deras identitet? Ja, bra fråga. Men de är nog mer svenska, tror jag. Men de har en stark band till Brasilien. Dels för att vi åker dit väldigt ofta, så barnen har varit där många gånger till Brasilien. Och så har de mycket kontakt med min familj framförallt. Och min familj är ju här väldigt ofta. Alltså minst en gång om året är det någon från familj som dyker upp. Minst, ibland 2, 3 liksom, kan hända. För de kommer i olika stunder och så. Så de har mycket kontakt med Brasilien och med familjen. Så jag tycker att de ändå rotat där. Men de är självklart med svenska. Sista fråga. Vad kan du ge för råd till de som kommer till Sverige, som är nya i Sverige, generellt, så att säga? Dels om vädret, för den har jag lärt mig. Den är tuff.
Den är väldigt tuff. Ja. Men att man är ute jättemycket. Mhm. För att det är lätt för, i alla fall brasilianare. Innan jag kom till Sverige var det alltid så här, men det regnar, vi ska vara inne, det regnar. Och här i Sverige går det inte. Men att man lär sig alla de här, för det är helt underbart att följa de här årstiderna Ja. och kunna åka skridskor, åka skidor och röra sig ut. Annars så dör man i det här mörkret. Det är jättejobbigt. Så den är jätteviktig, för annars så mår man inte bra. Ut och motionera och lär dig vintersport. Och sen, men man måste ju göra vänner och liksom skapa sig ett liv här och inte hela tiden tänka på sitt liv där i det andra landet, utan anpassa sig till den här kulturen. Tycker svenskarna är ju jättetrevligt folk liksom. Ja. Det är många som också som kanske umgås endast med människor från samma land. Ja, det tror jag inte gynnar dem här i Sverige faktiskt. Nej. Jag tror att det finns ju fina människor var man än åker. Och jag tänker att man måste ju också, för att knyta an till kontakter och utvecklas i ett land, också ta in deras kultur och försöka och intressera sig för det. För det är ganska intressant kultur och roligt att liksom få vara svensk. Liksom. Ja, visst. Okej, men jag tackar dig så mycket för den här intervjun och hoppas att det var nyttigt för er som tittar. Tack så mycket. Tack.